Hallå! Då tänker jag visa vad man får när man beställer en dieselvärmare. Jag har valt denna värmaren från Vevor. Har ingen aning hur bra den kommer fungera. Men jag har kunnat läsa mig till att det är många campare som väljer att ha den här. Den är prisvärd. Otroligt prisvärd ska jag säga. Det är under 1500 kronor. Men vad får man med då när man beställer den här? Det ska vi ta reda på nu. Jag kan säga att det är ingen betald reklam. Utan den här har jag köpt för helt egna pengar. Ett häfte. Kanske en användarmanual. Mest troligt. Har en 10 liters tank. Det här ska vara själva dieselvärmaren. Jag har sett att det finns lite olika färger och utföranden, men jag tänker färgen den har ingen betydelse för min del. Det är mera funktionen. Det här ska jag ju senare montera i min skåpbil. Men det tar vi senare. En display. Fjärrkontroll. Här ser ut att vara en dieselpump. Har en till liten låda i den stora lådan. Ser ut att vara någon luftslang, kanske till utblåset. Något tillbehör att montera på den. Kablar. Det är väl någon dieselslang, antar jag. Det här misstänker är avgasrör respektive, eller avgasslang kanske man säger, och någon insugsslang. En påse med klammer, luftfilter kanske det ser ut att vara, buntband, bränslefilter. En ljuddämpare. Avgasbandage. Det ser ut att vara någon plåt man ska ha under dieselvärmaren vid montering. Jag har ju egentligen min skåpbil
som ett alternativ till tält. Den är väldigt enkel. Men jag gillar att komma fram, ha en varm bil, kunna gå och lägga mig i en varm säng. Sen sover jag gärna kallt. Inga problem om det är 10-15 minus. Så länge man har en bra sovsäck så sover jag hur bra som helst. Det är egentligen på morgonen som jag känner att jag har en teori om att det ska vara väldigt skönt att kunna trycka igång värmaren och vakna till värme från en dieselvärmare som sakta värmer upp kupén. Så man slipper det här och starta dagen kall. Får se, det kanske är överkurs, men det får vi återkomma till sen. Som sagt, vill ni se när jag monterar den här i bilen så prenumerera på kanalen, så då lovar jag att det kommer ut en film om det också. Har du några generella tips och råd, du kanske har gjort det tidigare, så skriv gärna en kommentar. Så slipper jag begå kanske samma misstag som du har gjort. På återseende!